Ja, Peter, det här med Tor Görans, hur kom det från att du skulle gå tillbaka dit? Ja, gå tillbaka eller gå framåt? Det var väl så här att vi har ju kört Tor Görans lite då och då så där, men det har ju som folk har spelat och sagt och så har de slutat och så har de börjat igen någon annan och sen. Men det var jobbigt liksom att byta folk hela tiden, så det tog en liten paus. Men nu har jag hittat ett jättebra gäng. Det känns jättestabil, så att då tänkte jag nu kör vi. Det går tillsammans med PGS också. Ja, Kent och jag kör ju PTGS då. Ja. När vi inte kör Tor Görans, alltså. Ja. Så att Tor Görans kanske tar över handen på sikt då, eller? Ja, det vet jag inte om vi gör. Vi kommer ju att spela ganska, inte sparsamt, men vi kommer att spela inte så där jättemycket som vi gjorde förr. Men det är klart kommer bra spelningar, så då är vi på det. Du träffar med fel. Dina känslor för dig har fått mig med. Ingen som du kan fånga mina tankar. Ingen som du har fått mig ner på knä. Ingen som du får hjärtat mitt att banka så här. Ingen som du har fått mig bli så kär. Om man går tillbaka till 40-80-talet, då var man ju, man åkte överallt och Tor Görans spelare. Det var ju som fundamentet för dansbandsmusiken då. Ja, alltså det gick ju bra. Vi hade ju en bra tid där på 80-talet där, när vi började, kan man säga. Sen blev det ju heltid där och ja, så blev det. Men alltså det var bra ett tag. Men sen började ju det hända att danserna gick inte lika bra som förr. Ja, men då var det väldigt bra. Du känner jag igen i alla fall. Jajamän. Du har som kommit tillbaka på något vis. Ja, jag har nog aldrig varit iväg. Jag har haft en paus jag och som Peter. Ja, ja. Visst. Vad säger de, en gång musiker, alltid musiker? Ja, de brukar säga det. Ja, det är svårt att komma ifrån det. Ja, så känner jag mig. Försöker komma fram på telefon. Men lyckas inte fånga det du tror förbrilla. Säg mig vad kan ha hänt. Det verkar som en spola med berätta även ändå inget skäl. Okej, okay.
Okej. Här är killen som ska ut och visa hur man roar sig. Okej. Mina planer har du kanske spritt. Jag är golvad men är inte knäckt. Okej. Nu gömmer jag dig. Det är bort, Peter. Så var ju Torgörans väldigt populär. Ja, jag har berättat ibland såna här historier som man tror inte är sant om man tänker. Men jag minns vi spelade i Umeå på Galaxen, det här gamla stället, det vet ju du. Och jag minns en gång Christer, han som bokar, han kom in och skulle lösa in sin gång och då säger, de visste inte vem man var, de kände inte igen honom. Så då sa de, ja men du, sa Christer, vad kostar inträdet? Ja, det går inte för det är slutsålt. Och då var klockan typ 20:09. Ja. Så att det finns ju såna här galna grejer. Okej. Här är killen som ska ut och visa hur man roar sig. Okej. Mina planer har det kanske spräckt. Jag har golvat men är inte knäckt. Okej. Nu glömmer jag dig. Är ni med? Okej. Här är killen som ska ut. Och du är ny också, eller har du varit med tidigare? Nej, inte med Peter, inte Torgörans, inte Peter. Men däremot har jag spelat i dansband många år. Bland annat? Ja, bland annat så började jag i ett band som heter Mats Thomas. 75 till 89, sen har jag spelat lite coverband, lite halvjazz. Så jag har aldrig slutat, men däremot så har jag börjat nu då med Torgörans i Boras. Men jättetrevligt, mysigt, roligt. Vi ville ha något annat. Du sökte spänningen, men glömde kärleken. Du tog allt som en lek, med våra löften och svek. Du gav mig tro och ett bröstet hjärta. Jag fick ut av dig och dina ord om att jag är den rätta. Satt i djupa spår inom mig, men det var länge sen. Nu har jag mött min vän som ger mig tro, hopp och en lycklig hjärta. Det har hänt så mycket tack vare kärleken, och gör mig hel och lycklig. Visst kan jag minnas än, men var då en sen? Det är nu, det var då. Jag ville inte förstå. Du gav mig tro och ett bröstet hjärta. Det var allt jag fick ut av dig och dina ord. Är det gamla Torgörans låtar du ska se? Vi hade ju pratat om det tidigare. Ja, jo, alltså det är ju det. Folk vill ju höra dem. Så att det är det som gäller helt enkelt. Ja. Du gav mig tro och ett bröstet hjärta. Det var allt jag fick ut av dig och dina ord. Om att jag var den rätta. Satt i djupa spår inom mig. Och du då? Hur har du kommit med det här gänget då? Ja, det var en rolig grej. Det var så att när jag har ju spelat också som Kent säger också i olika band från början här. Började ju på slutet på 70-talet. Så att sen slutade jag spela bas eftersom jag spelade bas. Så jag sålde min bas.
för många år sedan. Och helt plötsligt så får jag höra att min bas är till salu. Och vart i fråga, vill du köpa tillbaka den? Ja, jag kan inte göra det. Så det är väl jättekul det. Så jag köpte tillbaka min gamla bas. Och sen var det bara någon vecka efter att då ringer Peter. Har du lust att börja med Torgörans? Ja, det går jättebra. Så det fanns väl någon mening med det där, ska vi tro. Högt i det blå. Ja, om jag bara fick en chans så skulle vila och få henne att förstå att du behöver bara öppna ögonen, för här väntar jag på dig och kärleken. Det finns inga hinder, mitt hjärta det brinner för dig. När du behöver bara öppna ögonen, hela livet kan bli vårt, min kära. Jag vill så gärna veta var hon bor, men jag vill ändå inte hon ska tro att jag är galen eller dum på något sätt. Är det något som du tror att det kan bli mer och mer framöver? Men tror jag alltså. Ja. Ja, alltså det, meningen är väl att vi ska spela. Vi har ju fått förfrågningar från Norge och vi har fått förfrågningar från Finland. Så att nog blir det spelning. Men just nu har vi liksom, jag ska inte säga nybörjare, men det här bandet har ju som kört ihop sig. Ja, det är inte så många, vad ska jag säga, lång tid vi har tränat så att säga ihop. Men det funkar ju jättebra. Det är ju gamla garvade musiker så att det brukar ju funka och det funkar jättebra. Det kan bli vårt, min kära vän. Det finns ingen annan, jag vill att du stannar hos mig. Tänk om det händer att de stannar och vänder och ger mig den chansen att säga som det är. Att du behöver bara öppna ögonen, för jag väntar jag på dig. Det finns inga hinder, ditt hjärta det brinner för dig. Men du behöver bara öppna ögonen, hela livet kan bli vårt, min kära vän. Det finns ingen annan, jag vill att du stannar hos mig. Du behöver bara öppna ögonen, för här väntar jag på dig och kärleken. Ditt hjärta det brinner för dig. Du behöver bara öppna ögonen, hela livet kan bli vår, min kära vän. Det finns ingen annan, jag vill att du stannar hos mig. Det finns ingen annan, jag vill att du stannar hos mig. Och vad tror ni den här kvällen? Ja, jag vet inte vad man ska tro, men det känns som i varje fall när folk har pratat om att de tycker att det är kul. Vi spelar ju inte så mycket om man säger. Nej. Så att vi nöter ju inte ut bandet så att nej. Säga. Men, nej, men det låter som att folk ska komma, så får vi hoppas. Nu snöar det lite ut och sådär, så att de är väl lite halvskraj kanske för den här leken. Men de är tåliga de här människorna. Nu är jag fri. Nu kan jag göra. Trav och gå på krogen, träffa de damer som jag vill, leva för dem från och till. Nu är det slut. Nu är det över och jag börjar andas ut. Känner en frihet som jag saknat. Vet vad jag vill, vet vad jag har. Om jag ringde dig igår, så var det bara för att höra hur du mår.
lika stark som förr. Hur det knäckar på mitt hjärta stör. Jag hoppas ju på att det ska bli bra med folk, det är ju så är det ju. Så, att, så vi går in för det, att det ska vara så, och så är det bara att köra gasnivå. Ja, lycka till då grabbar. Tack. När du är här hos mig igen, sågar det gå med kärleken. Starkt som förr. Hur du knackar på mitt hjärtas dörr.